Varje år föds 110 000-115 000 barn i Sverige. För många ett välkommet syskon. För andra början på något nytt. Att bli förälder är något fantastiskt. Men det väcker också en del frågor. Både stora som små. Vi hjälper dig att förstå hur du kan använda föräldraförsäkringen så att det passar just dig och din familj bäst. Vår svenska föräldraförsäkring är unik och en av de mest flexibla i världen. Till exempel kan du och din partner vara hemma tillsammans under den första tiden och sen dela på föräldradagarna så att ingen av er missar det första leendet, det första ordet eller det första steget på egen hand. Den svenska föräldraförsäkringen är flexibelt utformad för att både du och din partner ska kunna vara hemma med ett barn samtidigt som båda också ska ha möjlighet att arbeta. Det är mycket att tänka på när man ska bli förälder och vi kan inte svara på alla dina frågor kring barn. Men vi ska göra det vi kan för att berätta om vilka möjligheter du har med föräldrapenning så att du och din familj får bästa möjliga start på ert nya liv. Hej och välkomna till Försäkringskassans information för blivande föräldrar. Vi vill börja med att säga grattis till att ni väntar barn. Vi vill... Inte? Hörs det? Vi har haft lite problem med tekniken. Vi ber om ursäkt för det. Vi förstår att det är mycket att tänka på i den här situationen. Vart ni väntar barn, ni är spända. Ni har mycket roligt att se fram emot. Därför finns vi här idag och ska lämna den här informationen till er. Jag heter Jenna. Jag har jobbat på Försäkringskassan i 5 år. Jag jobbar dagligen med att ta emot era telefonsamtal när ni ringer till Försäkringskassan. Så om ni ringer till oss någon gång så kanske det är mig ni kommer till. Jag har med mig min kollega här. Ja, och jag heter Staffan. Jag jobbar som handläggare och det har jag gjort i 8 år. Och om Jenna är er hjältinna när ni ringer in så kommer det vara jag som var er sidekick som ringer tillbaka. För det är oftast jag som möter er den vägen. Och vi vet ju som jag sagt innan här att det är jättemycket för er att tänka på just nu. Och det kan uppfattas där med Försäkringskassan som lite jobbigt och som lite för mycket. Och därför är vi här idag för att vi vill försöka få några av alla de här frågetecknen att räta ut sig. Så idag så kommer vi att fokusera mycket på den förmånen som kallas för föräldrapenning. Vi kommer också att prata lite inkomst. Och vad kommer vi mer prata, Jenna? Jo, vi hade tänkt att prata lite grann om graviditetspenning, barnbidrag och bostadsbidrag. Vi kommer även informera er om vilka regler som gäller för de här olika förmånerna som finns hos Försäkringskassan. Men även lämna tips och tricks på vad ni behöver tänka på och hur ni kan göra när ni ska ansöka till exempel. Vi kommer även vägleda er vart ni hittar mer information såklart. Men om man har lite frågor som man vill ställa här under gången, Staffan, vad gör man då? Ja, till att börja med så tänkte jag faktiskt jag ska säga att det kommer vara väldigt mycket info. Det är mycket information från mig och det kommer vara mycket information från Jenna och det kommer vara mycket siffror. Så om ni har tillgång till ett block, helst grönt för det är vår färg, så kan ni i det blocket föra små anteckningar. För det tror vi att det kommer hjälpa er jättemycket här i framtiden. Självklart så kommer jag och Jenna att repetera det vi går igenom. Vi kommer i slutet av timmen att summera allting. Och vi kommer att försöka att ge er exempel. Och vill ni delta så har vi en liten chatt. Och den har vi längst ner i ert högra hörne så har ni en pratbubbla. Om jag har förstått det rätt så ska den vara igång redan nu. Och där har vi 2 stycken kollegor till oss som kan hjälpa er att svara på era frågor direkt då. Skulle det vara så att ni inte tittar på oss live så har ni tyvärr inte tillgång till chatten. Men
frukta inte, så jag och Jenna, vi kommer ta vid i så fall. Vi kommer ta de frågorna som är bra, eller om det är många frågor, eller om det är många som upplever att vi behöver repetera någonting. Då kommer vi att ta upp det och så kommer vi att ta dem i sändning helt enkelt för alla. Så tycker ni att chatten är i vägen, så stäng ner den. Så vi kör igång här tycker jag. Eller vad säger du, Staffan? Definitivt. Håll i hatten nu då, för då kör vi igång. Och Staffan tänkte berätta om det första och det mest spännande kan jag tro. Vad är det här med föräldrapenning för någonting? Ja, föräldrapenning. Ja, då kan ni ta upp det här blocket då, så börjar ni med att skriva en liten rubrik och stryka under. Föräldrapenning, det är en förmån som utbetalas till en förälder för att du vårdar ditt barn, och du kan få den när du inte arbetar. Det finns 2 stycken undantag från den här regeln, och det är de som man kan få innan barnet är fött, vilket ju kan vara av relevans för många av er. Och det innebär att du kan gå på en föräldrautbildning innan barnet är fött och då få föräldrapenning för den dagen. Det kan dessutom båda föräldrarna göra, så ni behöver inte välja en som går på utbildningen, utan ni kan gå dit båda 2. Den gravida föräldern har också rätt att få föräldrapenning under 60 dagar innan den beräknade förlossningen. Så 60 dagar innan beräknad förlossning har du rätt till att få föräldrapenning. Kravet där, det är bara att du inte arbetar. Föräldrapenningen, den har ni totalt i 480 dagar. Och de här dagarna, de är såklart inte bara för den gravida föräldern, utan ni har hälften av dagarna var. Så varje förälder har 240 dagar var. Man har möjlighet att vara hemma lika länge och då också få lika mycket, eller få betalt för det, båda föräldrarna. Det som är viktigt att veta här, det är att 90 av de här dagarna, de är vikta på varje förälder. De är alltså reserverade för en förälder, vilket innebär att de inte kan avstås till den andra föräldern. För att göra det hela ännu lite mer avancerat, och därför är det bra att ni har det där blocket, så finns det 2 typer av dagar. De ena kallas för sjukpenningnivådagar och de andra för lägstanivådagar. Ni har 195 dagar på sjukpenningnivå och 45 dagar på lägstanivå var. De reserverade 90 dagarna som jag nämnde innan, de är då av de här dagarna på sjukpenningnivå. Vad innebär då det här då? Vad är det för någonting? Jo, sjukpenningnivå, det är dagar som ni får utifrån er inkomst. Så man kan säga att ni får ungefär 80% av vad ni normalt skulle ha tjänat. Och jag och Jenna kommer senare att gå över och prata väldigt mycket pengar. Det här är dock, ska sägas, de här sjukpenningdagarna, att de är ju för alla. Så är det så att ni aldrig har arbetat, så har ni fortfarande rätt till föräldrapenningen, och ni får då ett minimibelopp, och det ligger på 250 kronor per dag. De här lägsta dagarna, de får man alltid, oavsett om man arbetar och tjänar flera miljoner eller om man inte har arbetat alls, så är de alltid 180 kronor per dag. Ja, nu när vi har gått igenom vilka dagar vi har, så tänkte jag titta lite på tiden ni har till ert förfogande. För det kan vara bra redan nu att börja titta lite på hur ska jag lägga upp det här egentligen. Och ni har rätt till föräldrapenning ända fram till dess att barnet fyller 12 år eller slutar årskurs 5 på grundskolan. Men från och med dess att barnet fyller 4,
då kommer ni bara kunna ha 96 dagar kvar. Och de dagarna kommer vara på den här sjukpenningnivån. Så om jag har ett barn till exempel och jag har 120 dagar kvar, då kommer jag efter barnets 4-årsdag bara att ha 96 dagar kvar. Och i första hand så är de dagarna på den högre ersättningsnivån. Däremot, du har dem tills dess att barnet är 12 år eller tills dess att det slutar årskurs 5. Och nu känner jag att det är verkligen dags för Jenna att få ta över en stund. Vi tänkte prata lite grann om hur man ska planera in sina föräldrapenningdagar nu när vi vet vad det finns för föräldrapenning att söka. De första 180 dagarna som man planerar in med föräldrapenning, de måste man ta ut på sjukpenningnivån. Så när ni har tagit ut de här 180 dagarna så finns möjligheten att blanda in lägsta nivån istället om ni skulle vilja ta lite lägsta nivådagar också. För att du ska få din föräldrapenning inkomstbaserad för de första 180 dagarna så finns det ett krav. Det här kravet har att göra med hur din inkomst har sett ut de sista 8 månaderna innan barnet föddes. Kravet är att man ska ha haft en årsinkomst som ligger på minst 82 100 kronor. Eller om vi tar det per månad så ska inkomsterna ligga på minst 6 842 kronor i månaden. Har man haft en inkomst som är minst 6 800 kronor i månaden innan barnet föds, 8 månader innan barnet föds, då har man rätt till föräldrapenning som är inkomstbaserad för de första 180 dagarna som man tar ut. Vi vet att de här reglerna är ganska svåra och vi finns till hands om ni undrar över det här eller så går det att se klippet igen. Men jag vill också förklara att om det är som så att man inte har haft en inkomst innan barnet är fött, då får man ändå grundbeloppet på föräldrapenningen. Som Staffan nämnde tidigare så är grundbeloppet ändå en rätt till föräldrapenning som alla har, även om man har haft en inkomst eller inte. Det här grundbeloppet det ligger på 250 kronor och då är det innan skatteavdrag. Föräldrapenningen, den är flexibel. Det innebär att du kan ta ut föräldrapenningen i många olika omfattningar. Du kan söka en hel dag eller en del av dagen om du så vill. Du kan söka allt ifrån 0 dagar i veckan eller 7 dagar i veckan. Det bestämmer du själv utifrån den situationen som passar bäst för dig. Med föräldrapenning, om vi tar det, hur stor del av dagen kan man söka föräldrapenning? Jo, man kan söka föräldrapenning för hel dag, 3/4 dag, en halv dag, en 1/4 dag eller en 1/8 dag. Och hur mycket just du söker per dag, ja det beror på hur du vill lägga upp din föräldraledighet. Det finns möjlighet att kombinera arbete med föräldrapenning. Om ni skulle vilja arbeta samtidigt som ni har föräldrapenning så finns det vissa krav på hur mycket man får arbeta. Och jag tänkte ta ett exempel. Om det är som så att du är hemma hela dagen får du ju givetvis söka föräldrapenning för hela den dagen. Skulle du arbeta 4 timmar en dag så har du bara rätt att söka om halv föräldrapenning för den dagen. Så du får alltså inte söka om föräldrapenning för den delen som du jobbar och kravet för att få ut föräldrapenning är ju att du tar hand om ditt barn den tiden. Är ni 2 föräldrar så har ni möjlighet att dela upp ledigheten. Jag nämnde ju det här med att det finns olika omfattningar att ta ut föräldrapenning per dag. Om vi tar ett exempel så har ni möjlighet att kombinera föräldraledighet med arbete. Till exempel om en förälder är hemma under förmiddagen och är föräldraledig. Och efter lunch kommer den andra föräldern hem ifrån jobbet. Då kan ni byta av föräldraledigheten så att den förälder som har jobbat på förmiddagen är föräldraledig på eftermiddagen. Och den föräldern som är
föräldraledig på förmiddagen går och arbetar på eftermiddagen. På det här sättet så kan ni ju ta ut en halv föräldrapenningdag var. Så det går ju att dela upp inte bara över veckan, att ni söker kanske halva veckan var, utan även dela på en dag. I normalfallet så är det bara en förälder som kan ta ut föräldrapenning för en dag. Men det finns faktiskt en möjlighet också att vara hemma samtidigt. Och den här möjligheten har ni under barnets första år, eller innan barnet fyller 1 år, rättare sagt. Då har ni möjlighet att ta ut föräldrapenning för samma dag, om ni är hemma 2 stycken samtidigt. Och då söker ni någonting som vi kallar för dubbeldag. Det innebär att ni tar varsin föräldrapenningdag och söker för samma barn samma dag. Det finns en begränsning i antalet dubbeldagar ni kan ta däremot. Och det är som mest 30 stycken dagar som ni kan ta ut under barnets första år eller fram tills att barnet fyller 1. Och en liten observation på det här också är att de här 90 stycken dagarna som är reserverade eller vikta till varsin förälder, de kan man inte använda som dubbeldag. Så att ni tänker på det. Men om vi kommer in på det som är spännande, vad ska du göra nu? Vad behöver du tänka på att göra inför din föräldraledighet? Är du anställd så måste du meddela din arbetsgivare att du ska vara föräldraledig. Det brukar man göra ungefär 2 månader innan själva föräldraledigheten ska påbörjas. Ibland behöver man anmäla det här tidigare eller senare än 2 månader innan ledigheten börjar. Men vad som gäller för just dig, det behöver du prata med din arbetsgivare om för att få reda på mer om det här. När du ändå är i kontakt med din arbetsgivare så passa på att fråga dem om föräldralön. Det är extra pengar som arbetsgivaren betalar ut, i vissa fall ska jag säga, om ni har ett avtal om det. Extra pengar som de betalar ut när du är föräldraledig. Och det här kan ju vara väldigt bra att ha med sig när man planerar sin föräldrapenning för att veta om man har några extra inkomster att räkna med när man är föräldraledig, utöver själva föräldrapenningen då. Om vi kommer in på den biten som har med Försäkringskassan att göra, då vill ni ju säkert veta, men vad ska jag göra till Försäkringskassan? Jag är säker på att ni redan har varit inne på vår hemsida och planerat och laborerat i våra olika tjänster. Men om ni inte har varit det, så gå gärna in där och gör det. För de är jättebra för att titta och se över och få en överblick över hur kommer det se ut för mig nu i den här nya situationen. Och nu när vi väntar barn, vad kommer jag att få ut i pengar och när kommer pengarna? Det första du behöver göra nu, det är att skicka ett intyg om graviditet. Det skickar du till Försäkringskassan. Du får det av barnmorskemottagningen. Så har du inte redan intyget och inte har skickat in det redan till oss, så be din barnmorska att skriva ut ett intyg och så skickar ni iväg det till oss. När vi har fått in det här intyget utav dig, då kommer vi att göra en anmälan om att du ska ta ut föräldrapenning. Och det här gäller för dig som är gravid. Så vi anmäler att du kommer att ta ut föräldrapenning och då kommer du att kunna ansöka om föräldrapenning. Den andra föräldern, om det finns en annan förälder med i bilden, så ska den andra föräldern ansöka först när barnet är fött. Men ni kan båda två redan nu använda er av våra tjänster som finns på vår webbplats. Ansökan då, hur gör ni den? Jo, man gör den på Mina sidor. Det är vår självbetjäningstjänst som finns på Försäkringskassans webbplats. Du använder e-legitimation för att logga in. På Mina sidor där kan du se allt ifrån dina utbetalningar, hur mycket du får, vilka uppgifter vi har om dig. Du kan lämna uppgift om vilket konto du vill ha utbetalning till. Så in där och kika om ni inte redan har gjort det. När du väl är inne på Mina sidor så har vi någonting som heter Vänta barn-guiden.
Den här guiden, den är till för dig som väntar barn och den innehåller specificerad information utifrån vilken graviditetsvecka du är i. Alltså vad du behöver tänka på, lite tips och tricks, lättlästa artiklar och riktad information till dig. Du får även en personlig checklista på vad just du behöver göra nu när du väntar barn. En annan sak som vi funderar på här, det är ju givetvis när ska vi planera? Jag nämnde ju att den som är gravid kan ansöka om föräldrapenning när vi har fått in ett moderskapsintyg. Det här graviditetsintyget från barnmorskemottagningen då. Och att den andra föräldern kan söka först när barnet är fött. Men när ska man planera sin föräldraledighet? Det är ju en fördel att planera tidigt. Fördelen i det ligger i att du får ett beslut av Försäkringskassan i god tid innan du är föräldraledig. Du hinner att få information om dina utbetalningar och se när pengarna kommer så att du kan vara hemma i trygghet och veta att ekonomin, den kommer att sköta sig självt nästan då. Men gör ni den här planeringen innan föräldraledigheten så finns ju fördelen i den här tryggheten att nu vet jag att den här biten med Försäkringskassan, den är klar. Hur långt fram ska ni då planera? Ja, man bestämmer ju själv. Du kanske vill planera en kortare tid första gången och sen förlänga din föräldrapenning. Men det finns ju även en fördel även där att planera för en längre tid. För att då har ju du koll på att pengarna rullar på smidigt och du kan följa allt på mina sidor på Försäkringskassans webbplats. Och det går även att ändra i det här i efterhand. Så det du söker första gången, det behöver inte gälla för all tid framöver utan det går att ändra under tidens gång. Om du skulle vara föräldraledig kortare tid eller längre tid än du först planerade. Skulle du välja att söka om föräldrapenning i efterhand så går det. Men det finns däremot en begränsning i det om du vill söka i efterhand. Det är att du måste skicka in din ansökan senast 90 dagar från den första föräldrapenningdagen som du har tagit ut. Jag vet att det låter kanske lite knepigt när jag förklarar reglerna på det här sättet. Jag tänkte ta ett exempel på det här med att söka i efterhand. Om du skulle vilja börja med föräldrapenning idag, den 25 april, då behöver du ha skickat in din ansökan till Försäkringskassan senast om 90 dagar, vilket är den 24 juli. Så det behöver du tänka på om du planerar i efterhand. Och när förväntas du att få ett beslut av Försäkringskassan då? Jo, vad Försäkringskassan gör när vi får in din ansökan, det är att vi kikar igenom den, tittar så att ingenting saknas. Och saknas ingenting så får du ett beslut inom 30 dagar. Ibland kan det ta lite längre tid. Och då beror det oftast på att vi behöver kontakta antingen dig eller din arbetsgivare för att få mer information. Men normalt sett så tar det högst 30 dagar. Om det är som så att du vill följa hela din ansökan, du kan ju se på mina sidor när din ansökan har kommit in, också när vi har tagit beslut och titta på hur mycket pengar det blir. Men vill du inte logga in hela tiden på mina sidor så är det helt okej att lämna dina kontaktuppgifter där. För då kommer vi skicka ett sms eller ett e-post så fort vi har fattat ett beslut. När får du då pengarna? Jo, pengarna de kommer 25 varje månad. Och när vi betalar ut, då betalar vi ut fram till och med den 20. Och där vill jag återigen lämna ett exempel för det kan vara lite annorlunda i jämförelse med hur man får till exempel utbetalning av lön. När Försäkringskassan betalar ut så är det från den 21 i ena månaden fram till 20 i den andra månaden. Så om du till exempel skulle vilja börja ta ut föräldrapenning från 1 maj så skulle din första utbetalning komma den 25 maj och då får du utbetalning för alla dagar som du har sökt till och med den 20 maj.
Jag vet att det kan låta lite krångligt när man ska planera och alla regler som vi har, men det går som sagt bra att läsa på det här på hemsidan eller på mina sidor och på den här Vänta barn-guiden där vart vi har artiklar om det är någonting mer som du vill fördjupa dig i. Om vi tar och summerar det här lite kort då med föräldrapenning eftersom det är så himla stort. Det viktigaste du behöver ha med dig det är att när du får ett barn så får du 480 dagar med föräldrapenning. Är ni 2, då delar ni och då får ni 240 dagar var. 90 stycken av de här dagarna är reserverade. Föräldrapenningen finns på 2 olika nivåer och det är lägsta nivå och det är sjukpenningnivå. Föräldrapenningen är flexibel. Ni kan ta ut en hel dag eller en del av dag om ni så vill. Ansökan, den gör du antingen innan du är föräldraledig eller om du gör den efteråt så är det senast 90 dagar efter att du har tagit din första föräldrapenningdag. Du får beslutet inom 30 dagar från Försäkringskassan. Pengarna, de kommer den 25. Och när vi ändå är lite grann inne på att prata om det här med inkomster så hade vi tänkt att gå in på ett sånt här begrepp nu som Försäkringskassan slänger sig väldigt ofta med. Det här med SGI. Det är spännande. Vad har vi att säga om det, Staffan? Ja, då tänkte jag komma in här och prata lite om sjukpenninggrundande inkomst. Och Jenna påbörjade hela vår presentation här med att säga håll i hatten. Så jag kommer nu säga tejpa fastan. För det här kan vara lite mycket, det kan svänga ganska så rejält. SGI, begreppet som Jenna pratade lite om, det betyder då sjukpenninggrundande inkomst. Jag kommer att referera till detta idag som SGI. Orsaken att jag gör det är ju dels att det är ganska jobbigt att säga sjukpenninggrundande inkomst hela tiden. Det är att i media och liknande så kommer ni ofta att se det refererat till som SGI. Och ja, vi kan ibland, om ni pratar med oss handläggare också, slänga fram begreppet. Och då kan det vara bra att redan nu från början ha hört vad det betyder. Hur som helst, över till vad det är för någonting. SGI, det är det beloppet som väldigt många olika förmåner utbetalas efter hos Försäkringskassan. Det gäller bland annat vabben eller vårda barn då. Det gäller graviditetspenningen, föräldrapenningen och som namnet antyder sjukpenningen. I grunden för en person som har en tillsvidareanställning så är din SGI din månadslön gånger 12 och så på det lägger du ersättningar i stil med övertid eller OB eller bonus och liknande. Och då får du fram din totala årsinkomst. Det man får tänka på det är där att en inkomst måste alltid vara minst 6 månader för att den ska ingå i din SGI. Ja, vad var det jag bad er att hålla hatten för? Jo, det är för fortsättningen nu, för nu blir det lite mer avancerat. Tillfälliga anställningar, det vill säga de där ute som har en anställning som inte liksom man har löper på ett längre kontrakt. Där gäller de här 6 månaders regeln då. Alltså att det ska vara en anställning som löper under 6 månader. Alltså, och med det att den löper under 6 månader så menar jag att inte nödvändigtvis att du behöver ha jobbat i 6 månader. Utan du kan lika väl vara så att du har en anställning som kommer vara 6 månader. Så låt oss säga att jag gör bort mig fullständigt framför kameran idag. Min chef kommer till mig, hon ger mig sparken. Och imorgon så börjar jag på Skatteverket med en lite högre lön i 6 månader. I så fall så kommer den högre lönen också att ligga till grund för min SGI redan från och med imorgon.
Ja, för dig som är gravid så har vi också en speciell sak som är väldigt bra. Och det är att om du har jobbat i 6 månader så kan du ändå gå ner sen i tid 6 månader innan barnets förlossning och få behålla din tidigare SGI. Så har jag jobbat, eller inte jag då, men har man jobbat i 6 månader och sen blir gravid så har man 6 månader innan den beräknade förlossningen rätt att gå ner i tid. Och då kan du gå ner, om du vill gå ner 50% eller 20% eller helt, det spelar ingen roll för oss. Utan din SGI är alltid skyddad. Det finns de av er också som har timanställningar. Där man inte liksom har den här enkla gånger 12 månaders lönen. För er så räknar vi lite tvärtom. Har du en timanställning, då kommer vi titta på vad du tidigare tjänat under året och sen kommer vi räkna bak så långt vi kan. Och sen kommer vi räkna framåt och räkna med att du kommer fortsätta tjäna ungefär lika mycket. Och efter det så fastställer vi din SGI. Är du istället arbetssökande eller studerande så kan det vara så att du har en tidigare inkomst som ligger till grund för din SGI även om du i nuläget inte har någon inkomst. Så om jag är arbetssökande på Arbetsförmedlingen eller om jag studerar med studiestöd från CSN så kan det finnas en tidigare inkomst som kan ligga till grund för min SGI. Ja, och nu vill jag inte att ni springer, men det allra viktigaste med SGI det är en guide på vår webbplats. Ni får inte gå in på denna förrän efter ni har tittat på mig och Jenna till slutet här idag. Men den heter SGI-guiden. Jag är själv väldigt dålig på teknik, så om jag går in på sökfältet, skriver SGI-guiden i det på vår webbplats, då kommer jag direkt till den. Så SGI-guiden, och där kan ni själva då fylla i er situation och få det lite enklare för er. Vad innebär detta då för föräldrapenningen, Jenna? Ja, då måste vi faktiskt veta vad innebär de här inkomsterna för föräldrapenningen och hur mycket får jag i föräldrapenning? Föräldrapenning om du söker 7 dagar i veckan med sjukpenningnivån, alltså föräldrapenningen som är inkomstbaserad, då får du ut ungefär 80% utav din SGI. Så ungefär 80% utav din månadslön får du i föräldrapenning om du söker 7 föräldrapenningdagar på sjukpenningnivån. Vi har en maxinkomst som vi räknar utifrån när vi beräknar föräldrapenning. Och den här maxinkomsten den ligger på 455 000 kronor per år. Eller om vi tar det i månaden istället så är det strax under 38 000 kronor i månaden. Det här innebär att om du tjänar mer än 38 000 kronor i månaden så får inte du mer i föräldrapenning. Och är det som så att du tjänar under 38 000 kronor i månaden så är det 80% utav inkomsten som du får i form av föräldrapenning. Maxbeloppet på föräldrapenning, alltså tjänar man 38 000 kronor eller mer så får man maxbeloppet och det är 967 kronor per dag på sjukpenningnivå. Och det här är innan skatteavdrag då. Är det som så att man inte vill söka föräldrapenning för 7 dagar per vecka och ändå vill veta ja, men hur mycket får jag ut av föräldrapenningen då? Då har vi ett verktyg på vår hemsida som heter Föräldrakollen. I Föräldrakollen där skriver du in din inkomst, alltså din månadslön. Och så väljer du hur många föräldrapenningdagar du vill ta ut per vecka. Tillbaka så får du en uppskattning på ja, men hur mycket får jag ut om jag gör på det här sättet. Och så kan du ändra och planera om du vill och se hur utbetalningsbeloppet ändras med det här. Beroende på hur många dagar du tar ut. Men ska vi ta och summera det här med SGI och hur mycket du får i föräldrapenning?
Då är ju SGI en förkortning av sjukpenninggrundande inkomst. Jättekonstigt, ja. Din SGI är normalt din månadslön gånger 12. Och kravet för att du ska få en SGI, det är att du har en inkomst som varar i minst 6 månader. Är du arbetssökande eller studerande så kan du ändå ha en SGI. När du söker föräldrapenning så är det ungefär 80% av din SGI som du får ut. Och är det som så att du söker föräldrapenning på sjukpenningnivån och inte har en inkomst så får du ändå grundbeloppet och det ligger på 250 kronor per dag. Men som allra mest så kan du få ut 967 kronor per dag på sjukpenningnivå. Söker du föräldrapenning som är på lägsta nivån så får du 180 kronor per dag. Alla de här summorna är innan skatteavdrag så ni tänker på det. Men Staffan, jag bjuder in dig i bild här nu för att jag tänker att nu har vi gått igenom en hel del och jag tänker att det måste ju finnas frågor där ute som men man undrar över helt enkelt. Ja, Peter, har vi några frågor på chatten? Ja, hallå Jenna och Staffan. Vi håller i hatten även i chatten kan jag säga. Här är det 1200 glada och debattlystna och frågvisa personer som är inloggade just nu. En fråga som har dykt upp är just det här som du var inne lite på. Jag som är student, hur funkar min inkomst? Jag förstår att jag kan ju fortfarande vara gravid och få föräldrapenning, men hur räknar jag? I första hand, du som är student, du har ju troligen en tidigare inkomst i så fall. Eller om du har haft en tidigare inkomst som har varat då i minst 6 månader, då kan den, om du har haft en tidigare inkomst som har varit i minst 6 månader, då kan det vara så att det är den inkomsten som ligger till grund för din SGI. Och förutsättningen då är att du studerar med CSN. Och i så fall så kommer du också då att få din föräldrapenning då utifrån den tidigare inkomsten. Mm. Ja, har vi något annat? Vi har absolut fler frågor, Staffan, här. Vad är skillnaden mellan att vara föräldraledig och ta ut föräldrapenning? Ja, är man föräldraledig, man har ju rätt att vara föräldraledig när man får barn. Då har man en möjlighet att söka ersättning för den här tiden och då kan man söka föräldrapenning från Försäkringskassan. Däremot så finns det också obetald föräldraledighet. Om man nu skulle vilja vara föräldraledig och ekonomin tillåter att man då under den tiden inte har en inkomst, då kan man ju vara föräldraledig obetalt. Men föräldraledighet i sig, det är ju bara ledigheten som du får från arbetsgivaren. Föräldrapenning, det är ju den ersättning du söker från Försäkringskassan. Vi tar en till fråga här som har dykt upp. Min lön består till hälften av en fast lön och till hälften av bonus eller prestationsbaserad lön. Hur räknar jag? Oj. När hade jag egentligen velat nästan ha siffrorna. Men om jag säger så här, att i första hand, jag skulle, om jag tittade på din inkomst då, först så tar vi ju din fasta lön och sen så lägger vi lite på en snitt där av vad du tjänar i just din situation. Jag kan tycka att det känns väldigt specifikt där. Jag är lite osäker på om jag vågar svara exakt på din situation, men som generellt så kan man säga att du tar din fasta lön plus något slags snitt där av det tidigare. Mm. Och exakt vad som gäller för dig, det kan vi ju givetvis räkna ut när vi har fått in inkomstuppgifter från dig. Så att du vet det. Men svårt att ge ett exakt svar på vad som gäller i individfrågor här idag. Då tar vi en sista fråga innan vi går vidare här, tänker jag. Vi svarar så tangentbordet glöder här just nu. Det här med dubbeldagar lät ju spännande. Och hur funkade det egentligen? Kan man vara hemma en person och ta ut dubbeldagar eller måste båda vara hemma?
Och hur var det egentligen där? Och man skulle skynda sig också till dubbeldagarna, förstod jag. Ja, men precis. Alltså, man har ju möjlighet egentligen bara att söka om föräldrapenning. Alltså en förälder har rätt att söka föräldrapenning. Men den här dubbeldagen, det innebär ju att båda föräldrarna är hemma samma dag och samma tid med samma barn. Och ni får alltså pengar för samma tid då. Den här möjligheten finns inte efter att barnet har fyllt 1 år. Och det är till för, ja, men om ni vill vara hemma samtidigt helt enkelt med barnet, att ta vara på den här tiden under barnets första år och vara tillsammans som en familj, så får ni rätt till ersättning samtidigt för att vara hemma. Ja, känner vi att det var allt kanske? Ja, men då går vi väl vidare här då, Staffan. Ja, och säger mitt manus rätt, vilket jag hoppas att det gör, så ska jag prata graviditetspenning. Ja, vilket innebär att vi byter förmån nu. Och nu tror jag att jag har hittat rätt kamera den här gången med. Då ska vi se här. Jo, graviditetspenningen. Ta upp ett block, byt sida och skriv en ny rubrik. Det här är någonting som jag själv har upplevt lite konstigt sådär, särskilt innan jag började på Försäkringskassan, att jag inte riktigt visste vem som kunde få det och vad det egentligen är för någonting. Så jag ska försöka förklara och fokusera mycket på när man kan få graviditetspenning. Det här är då pengar som vissa gravida kan få under viss tid av sin graviditet. Grundregeln, det är att du måste ha ett fysiskt ansträngande arbete eller att du behöver risker i din arbetsmiljö. Så en av de två, fysiskt ansträngande arbete eller risker i ditt arbete. Och som ni hör redan nu så är det ju så att det här är alltså någonting som handlar om ens arbete. Det innebär att man inte kan få den här ersättningen om man är till exempel arbetslös eller studerar. Utan den är då för egenföretagare och för anställda. Det kanske finns någon nu som känner att jag mår dåligt i samband med min graviditet. Och är det så att du har sjukdomssymptom i samband med graviditeten, då är det sjukpenning i så fall som kan vara aktuellt. Det kan ju också vara så att du kan jobba delar av dagen. Men om jag säger att jag har ett fysiskt ansträngande arbete så kanske jag klarar av att jobba halva dagen, men inte hela. Och du kan i så fall då få halv graviditetspenning. Så graviditetspenningen, den precis som föräldrapenningen är flexibel, kan utbetalas på flera nivåer. I det här fallet så gäller 1/4 nivå, 1/2 nivå, 3/4 och såklart hel graviditetspenning utifrån din specifika situation och vad du behöver. Ja, vad är det här då för någonting? Vilka kan få det? Det var det jag egentligen lovade att gå igenom. Vi kan börja med den här med fysiskt ansträngande. Och ett fysiskt ansträngande arbete, det kan vara ett arbete som innefattar tunga lyft eller svåra rörelser eller att man har upprepade rörelser som skapar en belastning totalt. Och har du det, så är det i första hand din arbetsgivare som ska omplacera dig på andra arbetsuppgifter. Graviditetspenningen kan du endast få om det är så att din arbetsgivare inte kan omplacera dig. Så om du har ett fysiskt ansträngande arbete, din arbetsgivare kan inte omplacera dig, då kan du få graviditetspenning. Du kan få det tidigast den 60:e dagen innan den beräknade förlossningen och som senast den 11:e dagen innan den beräknade förlossningen. Jag var inne också lite på den här andra situationen med att man har ett riskfyllt arbete. Ett exempel skulle ju vara att man kommer i kontakt med ämnen till exempel som kan skada antingen dig eller skada ditt foster.
Och då har din arbetsgivare en möjlighet att stänga av dig från ditt arbete, att helt enkelt förbjuda dig från att arbeta. I de fallen så går Försäkringskassan då in och betalar graviditetspenningen. På samma sätt här så är det så att arbetsgivaren i första hand ska omplacera dig. Och vi går bara in om det inte går. Du kan då få den från och med avstängningsdatum och till och med 11:e dagen innan den beräknade förlossningen. Från och med dag 10 så får du i så fall ha en möjlighet att ta föräldrapenning. För det nämnde jag ju innan, det kan man ta upp till 60 dagar bak i tiden. Ja, och jag tänkte skicka över till Jenna och lite pengar. Jajamän, nu kommer vi in på det som är spännande här igen och det som vi undrar över då. Graviditetspenning, hur mycket får man om man får ett beslut? Graviditetspenning, det får man, då räknar vi på SGI även där. Det är 80% utav din SGI som du får ut i form av pengar om du har hel graviditetspenning. Vi har en maxinkomst som vi räknar på och det är, om vi tar det per år först, så ligger den maxinkomsten på 341 200. Det innebär att om du har en månadsinkomst på 28 400 eller mer så kan inte du få mer i graviditetspenning än det som går att få mest så att säga. Vad du kan få per dag som max, det är 725 kronor per dag. Och då räknar jag på hel graviditetspenning så att ni tänker på det. Vi har en utbetalningsperiod även för graviditetspenning. Den är samma som för föräldrapenningen. Som jag nämnde tidigare så betalas ju föräldrapenningen ut till och med den 20:e varje månad. Och det gör även graviditetspenningen. Graviditetspenningen kommer däremot på ett annat datum kanske. För att graviditetspenningen, själva utbetalningen för den är mellan 25 till 27 varje månad. Så fram till 20, men utbetalningsdagen är 25 till 27 varje månad. Skulle det vara som så att du vill läsa mer om graviditetspenning eller ansöka om graviditetspenning, gå in på vår hemsida och läs under fliken förälder. Men det här var då information för dig som är gravid och vad du ska tänka på innan förlossningen. Jag tänkte mer på det här, vad gör den andra föräldern då? Och vad har vi för någonting till den andra föräldern? Och jag tänkte att Staffan skulle få berätta mer om det. Ja, sådär. 10 dagar vid barns födelse. De här 10 dagarna, och ja, jag skulle faktiskt börja här med att säga att det där gröna blocket, ta en ny sida nu. För det är väldigt lätt att blanda ihop det här med föräldrapenning. Och det är helt andra regler. Så ny sida om ni antecknar. Om ni inte antecknar, gör det. Den första det jag tänkte ta igenom, det var avsikten med den här ersättningen. Och tanken är att när en kvinna eller när en person är gravid och föder barn, så ska en annan person kunna då gå in och stötta personen inom de första eller under 10 arbetsdagar. Den här Ja, och jag nämner då tydligt, och i första hand ska sägas att det är den andra föräldern då som går in och stöttar. Det här är faktiskt egentligen en del av den ersättningen som kallas för tillfällig föräldrapenning. Det är en ersättning där till exempel vab ingår, alltså vård av sjukt barn. Och där ingår också de här 10 dagarna. Att jag nämner det här, det beror på att det kan vara bra att veta när man har kontakt med oss
att ja, det du söker det är 10 dagar, men ersättningen som du faktiskt får, den kallas för tillfällig föräldrapenning. Ja, du kan få den här ersättningen från och med förlossningsdatum till och med 60 dagar efter barnets födelse. Det innebär ju att det här är en väldigt flexibel försäkring, på samma sätt som föräldrapenningen också är. Att du har en lång tid på dig att ta ut ersättningen. Du kan få den på olika omfattningar, på 1/4, halv, 3/4 och hel omfattning. Det är inte den enda som egentligen aldrig kan få ersättningen, det är den gravida föräldern. Eftersom det är dagar som är till för att stötta, så kan den gravida föräldern själv inte få ut ersättningen. Jag nämnde innan att det i första hand är den andra föräldern. Men det kan ju vara en sån situation där det inte finns en annan förälder med i bilden och kan stötta. Och i det fallet, när det inte då kan en närstående till exempel till den gravida gå in och hjälpa till de här 10 arbetsdagarna. Så då kan helt enkelt en annan person ta dagarna. Ofta så kan det ju vara någon familjemedlem eller liknande. Det finns också ett undantag när det finns en annan förälder men den personen inte kan hjälpa till. Och jag säger kan med väldigt stort uttryck nu. Och det beror på att det ska vara väldigt starka skäl. Men det kan vara till exempel att en person skulle vara allvarligt sjuk och därför inte skulle kunna vårda eller hjälpa till. Och då har vi också då ett undantag som någon annan person kan gå in. Men normalt sett, återigen, den andra föräldern har de 10 dagarna och undantaget det är om det inte finns, eller den andra föräldern inte finns med i bilden. Jag har pratat lite innan här om det här med arbete nämnde jag. Jag sa arbetsdagar. För ett krav för att få de här 10 dagarna det är att man avstår ifrån att arbeta eller att man avstår ifrån a-kassa. Det här innebär att du bara kan få de här 10 dagarna under förutsättningen att du skulle ha arbetat de dagarna eller att du skulle ha haft a-kassa de dagarna. Om det är så att du är helt sjukskriven eller om det är så att du är arbetssökande men inte till de här dagarna. Det innebär ju också då att du inte kan få ersättningen på helger eller helgdagar. Så om jag skulle upptäcka att jag blivit pappa och nu på måndag skulle vilja börja ta ut 10 dagar. Då skulle jag kunna göra det måndag till fredag första veckan och måndag till fredag andra veckan. Och fortsätta så, eller ja, och där så fort jag fått upp 10 dagar såklart måste jag sluta. Men jag kan inte ta helgdagarna för det är inte mina normala arbetsdagar. Ansöka är också lättast att göra via mina sidor. Du kan göra det tidigast från och med att barnet är fött. Och om du söker 10 dagar vid barns födelse heter det på hemsidan eller på webbplatsen. Jag tänkte prata pengar denna gången för nu har Jenna haft monopol på det så länge så då tar jag över den här gången. Vi har en maxinkomst och så här på 10 dagar. Den ligger på 341 200 kronor per år. Vilket motsvarar 28 400 kronor per månad. Exakt samma belopp som vi hade på graviditetspenningen. Och vi på Försäkringskassan vi räknar utifrån din inkomst eller utifrån det här maxinkomsten.
hur mycket du skulle ha fått ut om du hade arbetat den här dagen, och vi betalar ut 80% utav det. Så har du en inkomst under 28 400 per månad så får du ungefär 80% utav vad du skulle ha tjänat en sån arbetsdag. Ja, har alla hatten på sig så kommer jag kort summera här. Till att börja med, den gravida kan inte själv få dagarna. I första hand så går dagarna till den andra föräldern. Du kan få dagarna upp till 60 dagar efter dess att barnet kommit hem från BB. Du måste avstå ifrån arbete eller a-kassa för att få dagarna. Och slutligen, du måste både anmäla att du ska ansöka och du måste sedan ansöka för att få ersättningen. Ja, Jenna, vi kan väl gå över lite och prata om en annan förmån då? Snabbt egentligen det här med barnbidrag. Det är ett ekonomiskt stöd till er föräldrar. Ni som väntar barn kommer att få barnbidrag. Är det som så att du är ensam vårdnadshavare så får du hela barnbidraget, och bidraget ligger på 1 250 kronor i månaden. Delar ni på vårdnaden så har ni också delat barnbidrag, vilket innebär att ni har 625 kronor var i månaden. Det här barnbidraget, det är egentligen ingenting ni behöver tänka på, förutom att ni har med er att ni har en extra inkomst då från Försäkringskassan. Barnbidraget, det kommer vi att betala ut per automatik. Det enda du behöver göra, det är att anmäla ett konto till Försäkringskassan. Och väl att nämna, det är att pengarna, de kommer den 20:e varje månad. Och den här utbetalningen av barnbidraget, 1 250 kronor, det är skattefritt. Så det är det som kommer in på kontot. Har ni flera barn så får ni även flerbarnstillägg, men det är ingenting ni egentligen behöver hålla koll på heller, utan det kommer Försäkringskassan att sköta åt er. Vi betalar ut barnbidraget från och med månaden efter barnet har fötts, och du behöver inte göra någonting. Vi tänkte nämna kort också någonting som kan vara aktuellt för er barnfamiljer, och om ni har behov av bidrag för er bostad. Och då tänkte Staffan berätta kort om den. Ja, jag har fått reda på att vi ligger lite kort till på tiden här, Jenna. Oj. Så vi kommer tyvärr att få hoppa över just bostadsbidraget idag. Utan istället så kommer vi se om vi har några chattfrågor till oss båda två. Så du får inte vila. Nej, bara. Vi kör. Om vi har chattfrågor, här väller frågorna fullständigt in, kan jag säga. Gud. Ja. Vilket är otroligt spännande och otroligt bra. Tvillingföräldrarna undrar lite hur det funkar för dem, såklart. Dubbeldagar, får man dubbla dubbeldagar nu? Eller hur funkar det? Och får man dubbla föräldrapenningdagar? Tvillingföräldrar får, när det gäller dubbeldagar till att börja med, just det, när det gäller dubbeldagar till att börja med, så det får du. Men samtidigt så har du ju faktiskt möjligheten att begära föräldrapenning på olika barn. Så om ni vill vara hemma samtidigt med tvillingar så finns ju möjligheten att den ena föräldern begär på tvilling 1 och den andra föräldern begär på tvilling 2. Och kommer du ihåg i huvudet antal dagar, Jenna? För jag har lite... Antalet dagar som man får med föräldrapenning när man får tvillingar, det är 660 dagar. Och är ni 2 stycken föräldrar som har delat vårdnad om tvillingarna så delar ni ju också på föräldradagarna. Så att 660 dagar om ni får tvillingar. Och som sagt, inget behov av att använda dubbeldagar där, för vill ni vara hemma samtidigt, ta föräldrapenning för varsitt barn istället. Och då finns det ingen begränsning. Det här med pengar är ju alltid spännande, givetvis. Om det skulle vara så att jag har beräknat förlossningen den 1 maj och får löneförhöjning till den 1 maj också, på vilken lön beräknas min föräldrapenning? Du vill ha? Staffan.
att du har en fast anställning, du har en beräknad förlossning den 1 maj och för löneförhöjning den 1 maj. Då är det den löneförhöjningen som kommer ligga till grund för den ersättningen du får utbetalad av oss. För vi kommer faktiskt, även om du höjer din lön under föräldraledighetens gång, att också höja din SGI. För du ska ju inte gå miste om din löneförhöjning bara för att du är föräldraledig. Utan vi höjer din inkomst fortfarande när du får dina löneförhöjningar. Åtminstone om det är den här situationen som jag förstod det, att du har ett tillsvidareanställning. Och bara ett inflikande på det, så är ju maxinkomsten per år 455 000. Så tjänar du över det, både innan och efter din löneförhöjning, så innebär det inte en höjning i föräldrapenningen i så fall. Det är viktigt att tänka på i alla fall. Men det lät ändå som att man fick tillgodogöra sig pengarna, vilket ju alltid är väldigt bra. Jag har en annan fråga här. Föräldraförsäkring är ju otroligt flexibel, men finns det något maxtak för hur många gånger man kan varva föräldrapenning och arbete under ett år? Hur flexibel får man vara? Föräldrapenningen har inte Försäkringskassan någon begränsning på hur ofta du får söka eller hur många gånger per år. Däremot så är det ju som så att enligt föräldraledighetslagen så har du möjlighet att dela upp din föräldraledighet under 3 perioder per år. Men det kan vara som så att du och din arbetsgivare kommer överens om annat. Så hur du ska lägga upp din föräldraledighet är en fråga för dig och din arbetsgivare. Men hur du kan söka föräldrapenning, det är upp till dig, för det bestämmer du själv. Ja. Ja, då verkar det vara bra så. Och en till fråga? Nej? Okej, inga fler frågor. Då tänker jag så här att då får du faktiskt fortsätta gärna, för vi har en himla massa spännande verktyg som vi har pratat lite om här. Och Jenna, hon jobbar i telefonen och då är man experten. Så det här får du jättegärna ta. Ja, när ni pratar med mig i telefon så kommer jag säga samma sak som jag kommer att göra nu. Jag pratar gott om våra självbetjäningstjänster som vi har på vår hemsida, alltså på fk.se. Och det är för att det mesta kan du faktiskt göra själv. En av våra tjänster som vi har, det är Mina sidor, och det har jag nämnt tidigare. Men om jag förklarar det lite noggrannare så är det som så att Mina sidor, det är din personliga sida och den har du tillgång till om du har en e-legitimation. Så logga in på www.fk.se, Mina sidor, och då får du tillgång till din profil kan man säga. Genom Mina sidor så kommer du också in på Vänta barn-guiden. Den nämnde jag ju också lite kort här innan, men den är väldigt bra, väldigt informativ om du nu skulle vilja läsa mer om det jag och Staffan har pratat om här tidigare idag. Där hittar du artiklar, du hittar checklistor, du hittar massa information som är riktad till dig oavsett om du är den som är gravid eller pappa eller den andra föräldern, alltså den andra föräldern överhuvudtaget, partner till den gravida skulle jag säga. Så där i så är det riktad information beroende på vilken situation du är i, så hittar du info just för dig. Logga in på Mina sidor, starta upp Vänta barn-guiden och där hittar du mer info. Är det som så att du inte vill logga in men ändå ta del av våra tjänster som vi har på hemsidan, så har vi tjänster som man kan använda oinloggat. En av de här tjänsterna heter Kassakollen och den har vi nämnt tidigare också. Men Kassakollen, där lägger du in din månadsinkomst och tillbaka så får du en uppskattning på hur mycket föräldrapenning får jag ut i månaden om jag skulle lägga in om jag tjänar så här mycket. Du får även en överblick på har jag rätt till bostadsbidrag eller inte. En annan oinloggad tjänst som vi har är Föräldrakollen heter den. Där kan du välja om du vill ta ut allt ifrån 1, 2 eller 3 eller 7 dagar i veckan med föräldrapenning och få tillbaka en uppskattning på hur mycket får jag i pengar om jag väljer att ta ut så här.
Så ett jättestort varmt tips är att använda våra självbetjäningstjänster nu inför föräldraledigheten så att ni börjar komma igång och få koll på vad det är ni kommer att få ut nu när ni är föräldralediga. Men ska vi ta och summera det här kort, vad vi har gått igenom idag? Staffan? Jajamän. I det här gröna blocket så tänkte jag om ni har en checklista så är det här väldigt snabb summering av det absolut viktigaste som jag och Jenna har gått igenom idag. Föräldrapenning. Du får 480 föräldrapenningdagar. Det är 240 dagar var. 90 av dagarna är reserverade och de delas upp på sjukpenningnivå och på lägsta nivå. Det är en flexibel ersättning som du kan få delar av dagarna och ett visst olika antal dagar i veckan, så som du vill. SGI betyder sjukpenninggrundande inkomst. Har du en månadslön så är det oftast då 12 gånger din månadslön. Föräldrapenningen, den är 80% upp till din inkomst och det finns ett tak där, en maxinkomst. Och har du ingen inkomst, då är det 250 kronor per dag. Om du får ersättning på lägsta nivå, då är det 180 kronor per dag. De 10 dagarna kan du ta upp till 60 dagar efter den beräknade eller efter att barnet kommit hem från BB skulle jag säga. Och du måste avstå ifrån arbete eller a-kassa de här dagarna. Graviditetspenning får du vid riskfyllt eller fysiskt ansträngande arbete. I första hand så är det arbetsgivaren som ska omplacera dig. Och barnbidraget, det är på 1250 kronor och det sköter Försäkringskassan så länge vi har ett konto på dig. Ja. Men det kändes som en jättebra sammanfattning på det vi har sagt idag. Vad jag vill påminna om här är egentligen, för att runda av lite grann här. Vad är det första du behöver tänka på att göra nu? Jo, skicka in intyg om graviditet till oss. Det är där vi börjar. Skulle det vara som så att ni vill ta del av den här informationen vid ett senare tillfälle eller för den delen rekommendera klippet till någon annan blivande förälder, då kommer den här videon att finnas upplagd på Försäkringskassans hemsida efter det här. Vi har haft jättekul tillsammans med er och vi tackar så mycket för att ni har lyssnat på den informationen som vi vill lämna till er som väntar barn. Vi vill önska er ett jättestort lycka till. Och är det någonting som du skulle vilja tillägga där, Staffan? Till att börja med så tänkte jag säga att Jenna började med ett grattis och då skulle jag vilja avsluta med ett grattis. Jag vill också säga att det finns nog vissa av er som känner att det här var väldigt mycket och väldigt mastigt. Ta det lugnt, för det brukar lösa sig. Försäkringskassan har hållit på med det här i många herrans år och vi finns där för dig. Så du har alltid en möjlighet att gå in på vår webbplats eller att kontakta oss direkt om du har specifika frågor och så hjälper vi dig med dina frågor. Ringer ni någon gång så kanske det är mig ni kommer till. Men då Staffan, om vi det tar hatten av nu kanske. Nu kan ni ta av er hatt och så tackar vi för oss. Ha det så bra. Hej då!